vi då. Femte plats. Katalog nummer 163. Sarabis Malko. From Finland and it's Jari Uritvala. With reserves hostel and 85 points. Fjärde plats, katalog nummer 160. Här tar vi inga bilder. 85,75. Tredje plats, katalog nummer 177. El Adini Elania. Som får certifikat. Och 87,25 poäng. Kan du ställa upp?